Tagning 1. Hur gammal är du? Jag är 67. Okej. Och hur gammal är du? Ska jag säga det också? Ja. 78. Värst för folk ser unga ut nu för tiden. Jag hade gissat på att du var typ 60. Det var jättesnällt. Ja. Är det bättre att vara 60 då? Ja. Okej. Vilken var din favoritleksak när du var barn? Ja, det är nog många. En traktor och en nalle. En nalle hade jag som jag blev av med en gång. Som jag tappade i snön. Men sen hittade jag den på våren och då blev jag väldigt, väldigt glad. Men hur vet man egentligen att man är gammal? Och när är man gammal? Jag vet inte, det är sånt där jag aldrig tänker på. Nej. Man vet ju till exempel när man går i pension. Det är ju liksom en sån där... Kanske börjar bli lite gammal. Ja, precis. Jag börjar nog bli lite gammal nu. Sen rullar det liksom bara på, tycker jag. Och sen går livet fort. Ja. Och alla min släkt har blivit så där fruktansvärt gamla. Allihopa. Nästan 100 år. Allihopa. Oj. Ja. Vilken är din favoriträtt? Min favoriträtt? Mm. När jag var barn så var det pannkakor. Det har alltid varit det godaste jag vet. När man är ung kan man ju se fram emot sin födelsedag. För det händer ju olika saker. Som att man får se på fler filmer när man fyller 11 år. När man fyller 15 år får man se på alla filmer. Uh-huh. Men det finns ju inte när man blir gammal. Borde inte finnas, tycker du? Typ att man får prutta hur mycket man vill när man fyller 90. Jo, det tycker jag. Här kanske är en lite konstig fråga, men ljög du mycket som barn? Om jag ljög? Mm. Nej. Men kan det kännas ensamt ibland att vara gammal ifall det är så att personer man inte känt inte längre lever? Mm, det finns ju människor man saknar. Det gör det verkligen. Men jag känner mig inte så ensam. Det gör jag inte. Jag har ju en massa barnbarn också som jag är väldigt mycket med. Ja, det är skönt att ha barnbarn. Mm. Och det var alla frågor.